My god, ser du hur många chip... Åh nej, du åkte in i något och kollade på kartan samtidigt. Nu undrar folk varför jag säger saker utan att min mun rör sig. Kom igen, nu kör vi. Hej och välkomna ska ni vara till min sittande setup här idag åt folk. Vad har vi här? Ja, en sittande softis. Så en sittande setup och en sittande softisen passar väldigt bra tillsammans. Sittande softisen. Välkommen ska ni vara till en helt ny dag som gror här i LA. Jag tänkte bara visa att här borta, softis, där. Ja. Där Mace Bank, där har jag varit på riktigt. Helt sjukt. Nu gittar vi. Ska vi ta och fallskärmen göra det? Ja, men vi tar vi fågelvägen. No. Nej! Det var inte så högt som jag trodde. Jag klarade ju fälla ut fallskärmen. Ja, jag med. Du. Men jag fastnade i en lyxstolpe. Som jag skulle behöva ta en sväng förbi en frisör. Kom och kolla på mig så ska jag se om du har fått hår. Svar nej, du har inget hår på min skärm. Ja, jag visste. Fy fan vad du ljuger. Nej! Nej, på skicka riktigt! Skicka bild med telefon, du ljuger. Vänta då, 100%. Det får bli på Facebook då. Sånt här gott folk, det här, så här är det att leva med den här jäveln. Spela in med den här. Leva? Och nu tog jag en selfie, det var inte meningen. Det var det garanterat. Nej, vänta. Där fick du den. Och där blev suddig jävligt. Gott folk, vi går in här så länge. Ja, det gör inget. It's okay. Yes. Fick du den? Ser du den? Jajamän, GG. Så. Photoshoppa. Nej, jag har inte Photoshop. Ja, vilken skärpa. jag tog bilden och så röck i telefonen samtidigt. Så därför blev det som det blev. Ja, det kunde ha varit en underlåt. Gott folk! Det kunde ha varit en potatis, vilket det typ var. Gott folk, idag ska vi fortsätta med heist. Vi ska ha vault keycard. Heistarna. Vad säger du om det? Det blir bra. Ja, för att den är den enda på Todo-listen att göra. Och Todo? Todo. Nej, vi har power drills också. Jaha, inte du menar som Todo. Vi måste göra. Okej, okay, på Todo. Ska men vi där, göra... På hackaren där. Vilken hackare? Vi har ju gunman och sen vapen. Jaha, på där. Hacker. Vi driver. Ja. Där har vi fixa bilar. Ja. Hacker, den är ju ingenting under. Jo, det är en hacker device där. Den där ritade saken. Ja. Är det det? Hacking device. Vet inte. Nej. Jag tror det. Jag tänker att den kanske är på vault keycard. Mm, kanske. Det vet inte du och jag. Möjligen. Eller så nej, är den på inte. Security inte. Skitsak samma, vi kör vault keycard nu tycker jag. Nej. Oh. Yeah. Jag hade kunnat fått en sjuk bild där, men du flyttar på det. Ja, det... Hur menar du att jag skulle veta det? Det är ingen aning faktiskt. Nej, jag tar den som är här borta så kan du ta den andra. Du tar den, ja. Hur långt är det egentligen? Det vet vi inte. Inte så långt, tror jag. Det är en liten bit. Vänta nu. Vart är det? Åh, herregud! Vad är det? Det är ju svinlångt ju. Det tar en minut att åka dit med det är svinlångt till min. Det är över skogen och över allting är det. Vad dumt att du valde den. Du är helt ditt eget fel. Jag tar den andra istället. Jag är ju vid den redan. Fan. Vi kan ta den tillsammans. Vi kan ta den tillsammans. Alltså han går ju bara här. Nu försöker du ta den innan jag vet hur du funkar. Ja. Nu försökte du ta den. Jag ska bara... Plocka upp den! Du sa att jag gjorde det, va? Ja, du drog... Du pickpocket då? Ja, jag såg inte han, men jag såg att du var nere och virade på backen där och flärpade upp någonting och så stoppade in det innanför byxorna. Eller så innanför jackan. Ja, det var en död kropp jag var och pillade på. Ja. Det lät inte bra, softis. Fast det var ju det. Ja, det var det, men det lät det konstigt. Det kom fan 5 missiler. Ja. Det går inte att skjuta på nära håll med de här, för det missar för alltid gubbarna. Du måste just skjuta det. Långt ifrån. Just det. Det är sant. Vadå? Att man kan hålla inne handbromsen för att åka snabbare. Ja. Det vet jag. För jag gör det nu. Det vet du. Ja. FYI. Kommer man ner fortare också. Jajamän.
Har du också polis eller? Jajamän. Kan du då? Nej. Kan. Du kan ju bara hoppa av och skjuta dem. Du vill. Kan man? Nej, du ska in. Vänta, jag tror att han är inomhus, är inte det? Ja, du ska gå in i den här ikon. Jajamän. Det där fixar du själv. Ja, jag har någonting utanför. Att skjuta med han då. Ja. Jag drog upp en AK här. En guldig sådan. Ja. Det blir bra. My god, jag gjorde precis hål i väggen. Dörren. Fixar du det där eller? Är det svårt? Ja, det var ju tapes. Var det? Ja! Tapes! Hjälp dig! Som du sköt? Ja, och fan, nu slog jag henne. Och han också. Ser du det här? Att han ser lite ut som tapes. Det där var fan tapes. Ja, fast för länge sedan när han var lite yngre typ. Ja, nu är han så gammal. Nu så, nej. Förlåt tapes, det var inte jag som sa det. Det var Softies som sa det. Det var faktiskt jag. Ja. Jag tar det. Jag tycker inte att du är gammal för att jag är äldre. Det vet jag faktiskt inte, men det, så är det säkert. Jo, han är ju ung. Han är ju typ nyfyllda 30 eller någonting. Nyfödd. Han är ju hela livet framför sig, medan du och jag som är 35 och gamla gubbar snart ska dö. Ja, det är galet. Jag säger då. Kolla på pension på fritiden. Mm, vet vad jag gick in och gjorde där? Nej. To the face fick han en... Nej. Jo, jag knockade med min pistolgrej. To the face. Och för er som inte vet det så har ju Teban gjort en sån låt. Den finns på YouTube för er som vill veta. Sök på To the face. Ja, då musikvideo. Musikvideo, To the face. To the face, to the face. Nu ska vi tillbaka tror jag. Det ska vi. Fast vi ska vi inte losa kopsen. Jag har inga kops. Varför har jag det då? Jag gjorde ju ingenting där inne. Det är för du är en noob. Nej. Du är en noob! Nu missbrukar du ordet. Ja. Det gör jag faktiskt. För det är inte så det ska användas. Kom igen nu kör vi! Ja, jag har full gas! Nu kom igen nu kör vi! Jag tänkte säga, men det gör jag inte. Fel knapp. Det gjorde jag. Varför kan inte boosta vara på samma knapp på alla fordon? Nu undrar folk varför jag säger saker utan att min mun rör sig. Kom igen nu kör vi! Vart fan är jag? Jo, här är det. Helt hysteriskt roligt. Ja. Åh, FPS drops! Nice! Mm. Gillar vi. Jag tycker om. Ja. Så gott folk, så hoppar vi in och lämnar den här skiten och så tar vi nästa missions, tror jag. Var den färdig? Kan jag få komma in i min egen? Ska vi och bara gå ner då? Duggar shipment. Ska vi se. Nu gör vi ju de som inte är to-dos här, eller? Ja. Nu gick du för långt. Ja, jag kollar på en skärm samtidigt. Ja, det är okej. Ja, nu ska vi se här. Ska du ta den där bilden igen? Ja, det höll på med. Men då... gå in i... Har du gått in i tavlan eller? Ja. Nej, men nu startar du ju det... Ja, men vad? Ja! Duggan shit! Han stod ju aldrig still! Nej, men det visste inte jag! Det här tror jag är för att de ska ha sämre vapen eller något sånt där. Vakterna. Destroy the casino. Oj. Destroy the casino. My god. Ser du hur många shipments? Åh nej! Du åkte in i något och kollade på kartan samtidigt. Låt folk titta på det ni gör när ni håller på. Ja. Yep. Annars kommer det bli så här som det hände för mig nu precis. Mm, ja. Okej. Vilken är du till på väg till? Utöver havet. Ja, jag är en helikopter här. Helikoptern behöver du inte spränga. Det är bara en vakthelikopter. Ja, men den är ju röd. Ja, det spelar ingen roll. Nej. Det är bara den som är markerad med sikte som du ska panga. Ja, helikoptern alltså. Ja. Ibland är det en helikopter som... Det är faktiskt en helikopter. Ja. Ja. Jag har kört där ett par gånger. Jag tar den helikoptern nu. Ja, gör det. Fel helikopter. Jag ska skjuta en båt, tror jag, gissar jag. Det ska jag. Hoppas att första träffar för den här vänt. Got it! Ska vi se, vilken borde jag ta? Ta vilken som helst. Jag är nere på väg till havet här. Till vadå? Vamos! Jag är på väg till havet. Ja. To the sea. Typ precis vid arkaden, den tänkte jag. Ja, nej fan, skit i det. Jag åker längst upp i norr istället. Got him! Nu ska vi se här. Där har vi en helikopter. Jag tar den. Jag drar längst upp i norr. Ja, det gör jag med.
Jaha. Ja, men det är, alltså, det är fyra stycken där uppe. Vi kan ta, om du börjar från höger så börjar från vänster typ. Ja. Och sen hade vi en vid arkad. Arkad, ja, men den kan vi ta på vägen, vägen hem. De kör ju, så den kommer ju vara någon annan. Ah, it's true. It's a very, very true. Vilket fint väder vi har fått här i Los Santos dock. Mm. Det är, ja, som det här IRL. Uppskattas. Det är som IRL. Du vet ju inte folk det, men det ösregnar ju här hemma i Strömstad då. Ja. När jag spelar in detta avsnittet. Behöver du inte vattna perennerna? Nej, pelagonerna menar du? Nej, perenner. Nej, mina pelagoner står i fönstret, så då behöver jag vattna varje vecka faktiskt, för det är så varmt här inne. Har du pelagoner? Ja, visst. Fem stycken. Ja. Fem stora krukor. Har du sett mina pelagoner? Jag hade ut en Instagram-story häromdagen ju. Nej, jag kollar inte på stories. Jag visade mina pelagoner och flashade. Nu ska... Oh shit! Flygplatsen. Eller militärbasen. Mille. Om jag kör över militärbasen, då blir det kaos, va? Ja, då får du ringa Lester. Ah, då åker jag runt. Ja, jag la upp en bild på min Instagram. Följer ni mig inte på Instagram så får ni jättegärna göra det. Det finns en länk i beskrivningen. Där la jag upp en liten sån storytime och visade mina pelagoner som jag hade sparat i vinter och frodat upp inför sommaren. Jag ska snart ge dem lite extra näring. De är jättestora och fina. Ja, det tror jag det. Inga blommor på dem än eftersom de har stått inomhus hela vintern. Men de kommer få fina blommor när tiden närmar sig, så att säga. Där, ja, precis när det blir rätt årstid. Yes. Ja. När de känner att de vill knoppa ut. Varför händer? Vart? Aha, det är långt bort. Knoppa ut! Du är på väg till den där hotellen här. Ja, det är jag. Det känns så jävla udda att sitta ner och spela GTA nu när jag har stått upp i 3 månader och spelat. Ja, det är sjukt. Jag gasar det istället för att skjuta. Du är ingen riktig gamer som står upp och spelar. Jo. Man ska halvligga i stolen. Nej, jag sitter upp bara. Ja, men så här ont i ryggen och chips på magen. Ja, det har ju inte jag längre. Chips på magen? Ja, ont i ryggen dock, det är en annan historia. Det är en annan historia. Nu sprängde jag en annan helikopter också. Det var ju ta inte riktigt meningen. Ta den som är under dig. För att det var den jag var på väg till. Jag trodde den var mycket Ikke närmare. Vilken som är under mig? Rakt söderut. Rätt nära var den. Den är ju inne i stan! Det är den väl inte? Den är ju vid motorvägen. Nej. Det där är bara en helikopter. Jaha. No. Du har redan varit där. Ja. Woo! Bra där. Nu åker vi hem. 3 kvar. Ja. Undo stress. Du är ju grym på spanska. Har du lärt dig det nu i dagarna, eller? Si, senorita. Åh. Ja. Svensk YouTube-meme. Jajamän. Jajamän. Ibland framåt små timmar får jag för mig att sitta och kolla på så här gamla grejer. Ja, men ibland. Och problemet med det är att man kommer inte riktigt därifrån. Nej. Det är precis. Det blir avsnitt efter avsnitt efter avsnitt. Eller ja, det blir videosnutt efter videosnutt. Och de är ju bara väldigt korta. Men lik förbannat så sitter man där i 3-4 timmar och kollar på mängder sådana ändå. Och så, ja, det är den här gamla låten. Ja, och så börjar man googla på låtar, du vet. Ja, ja. Och då vet. Är man i träsket. Helt random så är man inne på en blodabodidabodaj. Ja. Bass boosted. Men man är jättenostalgisk. Ja. Jag blir ju nostalgisk bara att prata om detta. Ja, jo. Gåshud på fingrarna. Gåsfolk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Vi satsar ju på 10 000 tummar på detta. Vi satsar ju på 5200 tummar här. Vad är det som, 5000. Vad fan är det som händer? Varför skjuter de på mig? Oh, varför kan inte jag locka på dem? Då har du inga missiler kvar. Jag kunde locka, det var jag som var dålig bara. Ja, okej. Okay. Färdig. Jag kom ifrån fel håll så att säga. Aha. Nej, men gott folk. Vi tummar i all ära, men det ska ju att ni kollar på avsnittet. Det är det absolut viktigaste och roligaste. Att ni kollar. Det är det. Är vi klara med det här nu? Ja, ja. Skulle man kunna säga att vi är klara med dagens arbete då? Det kan man absolut göra. Det är ju helt sinnessjukt. Jag vet. Gott folk, detta är alltså den här, nu säger jag det i slutet på detta avsnittet, men det här är ju den här lilla serien, den här lilla heist-serien som vi har här på kanalen, där vi gör några... Shit. Där vi gör några avsnitt då och då och förbereder inför sluta, snälla. Du kommer spränga mig. Där vi förbereder inför den stora heisten.
som vi inte kommer tjäna någonting på, för jag har lagt alla pengar på gunmans och drivers och annan skit. Du köper den här voltdörren för 900 000. Ja, just det. Den ska jag få köpa. Det kommer bli intressant. Men det är ju den här heist-serien där vi förmodligen inte kommer tjäna så mycket, men vi gör det för att det är jävligt roligt ändå. Så, ja. Och jag hoppas att ni uppskattar det. För det gör vi. Nu går jag in här. Ja. Uh-oh. Spelet kraschar. Spelet är tillbaks. Nice. What? Jag vet inte vad som hände där. Nej, det var udda. Det bara blev en frysning. Ska vi se, är vi klara här med den här grejen då? Nej. Nej, men med Duggans chipens, jajamän. Ja. We are done. Very GG, gott folk. Jag har tydligen mens. Okej. Okay. Kolla på mina byxor. Det var nog bara skottskada. Det var jävla konstigt sätt att avsluta det här avsnittet på, kan man tycka. Men, gott folk, glöm inte att lämna en tumme upp nu. Kommentera, prenumerera och hashtag. Fan vad ni är bra. jag tänkte ha en annan hashtag där, men jag tänkte det var för vulgärt så vi skiter det. Vi ses imorgon, gott folk. Ha det bra. Hej då! Hej då!